beredda nu. Du är först, Malle. Kommer fram i vann. Snyggt, fan vad äcklig hon var. Där, open 5 water taps. Ja, den är färdig. Nu ska vi kasta... Ja, nu silverbomb är nästa då. Ja. Frågan är, kan jag stänga av alla vatten? Kasta. Jag har fucken! Helvete vad rädd jag blev! Hej YouTube, hoppas allt är bra och välkomna ska ni vara till min kanal. Den här gången tänkte jag faktiskt bjuda på en av de första gångerna jag spelade Ghost Watchers. Detta är från slutet av oktober som jag hittade bland mina gömmor. Det jag märker lite grann när jag tittar på den här, det är att man är ganska grön och ganska ny på allting man gör där. Men rädslan, den där skräcken man har vid jumpscares, den har funnits där från start och den har inte ändrat sig. Är det så att du gillar den här filmen, klicka på tummen upp. Är det så att du inte gillar den, klicka på tummen ner. Oavsett så kommer jag bli glad och tacksam för att du gör det. Och är det så att du vill veta mer när jag lägger upp nya grejer eller när jag går ut och streamar live, ja men klicka på subscribe-knappen och även på klockan där, så får du information när jag gör detta. Jag tycker vi körde igång detta, för det här spöket var ny för mig då, men den är fortfarande lika hemsk egentligen. Och du, kärlek och respekt till alla dina närmsta. Så kör vi! Ha det gött! Tja! Vi ska hitta en a cursed toy, en förhäxade, förbannade leksak och ska ta med den till bilen. Vi ska tända alla ljus. Okay. Vi ska öppna alla kranar. Har vi någon tändare eller något eller? Ja. Ja, det finns jag tar med en. Ja, det är en liten blå en där som Linnea plockar upp. Okej. Okay. Jag tar UV:n i vanlig ordning. Ja, jag tar en ficklampa och börjar leta efter leksak då. Ja. Jag ska se här. Jag kan ta termometern också. Ja, kanske ta med mig en extra grej kanske. En UV. Nej, vad säger jag? EMS. Vi skulle öppna alla kranar va? Ja. Alltså, en del av mig ångrar redan att jag är här. Och hur går det att spara den här jävla... Hur mycket kan man springa? Jag gissar på det. Så länge du håller knappen inne, gissar jag på. Vad är det för leksak? Alltså, vet man vad det är för leksak? Nej. Nej. Man bara ser interact eller när man kommer över den eller något? Jag vet inte faktiskt. Jaha, ni har aldrig haft den? Okej. Okay. Nej, jag har startat kranarna i ett badrum. Fan, tog ni vägen? Ja, det var. Vi är redan inne och grejer. Hallå, brysen. Hallå, eller? Var, tänkte jag sagt, var... Hur vet man om spöket är igång eller inte? Det gör man inte. Nej. Jo, alltså den förvarnar lite lätt, va? Den bara, när du blir sådär långsam och äcklig. Ja, långsam just och det skärmen darrar lite grann, det har du sett innan. Okej. Okay. Det är som när du... Vatten. Jo, men jag har satt igång granen. Vi startar, vi ska ju starta alla kranar. Ja. Skulle bara kolla så ni var med. Aha. Men vatten är ordentligt. Var det laggade? Mm. Ja, men det har jag remat. What the fuck? Vad var det? Den vände på en tavla bara. Bara? Bara? Ja. Någon som springer ut med överlampa? Jag. Jag har hittat en spegel. Cursed mirror. Ja! Du hittar den. Var? Hur funkar den? Jag vet inte. Jag har den. Men var är du? Jag är på andra våning. Jag är på väg ner. Wow, den måste vi kolla på. Vad 17. Wow!
Den är tjusig. Snygg! Men, oh. Jag vet inte vad man gör med den. Ta med den till bilen? Japp. Yep. Fördela den som är leksaken kanske? Nej. Nej. Nej, men vi har ju haft att vi ska ta med Cursed Mirror. Ja, det står Cursed innan. Toy tror jag. Ja, så det är inte samma då. Cursed leksak. Kan det vara den där teddybjörnen som för inte så länge sedan? Ja, just det. Kanske, ja. En teddybjörn? Ja, ibland... Jag tror det är rosa teddybjörn. Rosa? Pink one. Den leker med grejer här. Ja. Jag har inte sett några fläckar än så länge med UV:n. Nej. Det är en bar i en skola. Jag gillar skolan. Åh, vad var det? Vad var det? Det var nog jag som tände alla lampor, eller ljus, yeah, tror jag. När vi hörde en pinglan så har vi gjort en för dem. Oh, motherfucker! Oh, nej! Spring efter, jag kommer, jag kommer, jag kommer, jag kommer. Du, den ville träna biologi med dig. Jag gillar biologi, men inte den sorten. Så kan det vara, då, men, om vi lägger voodoo-dockan här i mitten då? Mm. Vad gjorde voodoo-dockan? Den kan antingen kastas eller så lyfter den upp och ner, tror jag det. Eller ingenting alls. Nej. Ja, jag tycker väl att fortsätta kolla efter leksaken. Ja. Innan, då var det, när vi hörde den pinglan. Oj. När vi hörde den pinglan innan, så betyder det att vi har gjort en av de här fyra som var på tavlan. Vad ska vi se då? Gåla runt med min lilla partikelmätare lite då. Mm-hmm. Ah, här på mer. Ah, det var alla dem. Snyggt. Får vi lite extra pengar, så det är bra. Åh, oh, den reagerar. Holy crap, den är på att attackera mig. I mitten, du... alltså på ingången till skolan. Ah. Jag satt ut såna här, de här som hjälper, vad heter de? Ja. Yeah. Ja, de, jag kommer inte på dem just nu heller. Nej, nu mäter den. Nu slutar den mäta. Ja. Är du, ja där ja. Nino? Ja. Var är du? I ett rum. Jaha. Det finns en bok där det står biologi i sig, men inte i det rummet där du var i. Show yourself. Where are you? Take the voodoo doll. Use the Ouija board. Take a scam on me. Är ju jävla blurp. Jag är inte så uppe i OBS-et. Kan gå bra, så. Wee! Nej, inte igen. What? Wee! Where are you? Du flög förbi mig. Wee! Hallå. Jaha, det var här jag var. Ska jag leda en klass? Ja, det var här jag var. Biologirummet sa jag. Sa. Mm. Ja. Jag vill träna biologi med dig. Show yourself. Ja, frågan är vilken sort. Ge mig DNA. Stopp min kropp! Ge mig, om vi pratar DNA-molekyler så är jag inne på det. Den reagerar ju plasmasorben och Wooden Light reagerar ju på den. Ja. Show yourself. Ah, här finns en nalle. Den kan ni mycket väl vara. Ja. Kan du plocka upp den? Den ska vi plocka upp den. Med. Yep. Teddybjörn. Yes. Teddybjörnen Fredriksson. Ja, så hette han. Mm. Hur fan hittar man ut? Ja, men F här borta. Tryck på F. Vad ska det vara? Show yourself. Du kan slänga den här, tror jag. Men ja, precis, det var rätt. Ja, vad är IMF-mätaren?
Är det någon som har EMF-en? Nej. Ja. Har du den, Nina? Ja, du, Nina har den. Vi får ingen mätning här överhuvudtaget. Så. Ja, den mäter den igen. Ja, två. Den skriver boken. Ja, oh, den stannar på 75. Hopp, släng ut. Nej. Fucker! Okej. Okay. Den skrev boken åtminstone. Vad fick vi på boken? En människa. Oh. Human. Vi fick en dödskalle på boken. Vad hände? Lite försvann. Åh, minusgrader. Minus 15. Vad tar du minus? Ja, självklart. Minus 15. Jag hör den viska. The drowned. Vad hade vi för minusgrader, sa vi? Minus 15. Självklart så tappar jag UV någonstans. Där är den. Okej. Okay. Så. Drowned. Innan fick jag i alla fall på den... vad blir det, tvåa om jag får den en som blinkar? Väldigt tänd hela tiden. På MFN. Ja. Och så blinkar det till på den som var jämte. Det är jättekrångligt det här. Jag ska se här, men vi har... Vododockan verkar inte ha gjort någonting med än. Men jag ska se här då, EMF. Det ska vara 5 för att det ska vara The Drowned. Jag stänger den dörren för att den kommer igenom den dörren innan. Mm. Nu måste vi ha jag har inte sett ett enda fotavtryck eller någonting. Ingen splatter, men, ingenting. Ja, men det kan ju inte vara någon annan än The Drowned. Varför? Nej, men nu måste... Varför hoppar du så? Men footprints borde vara don't leave traces då. Ja. Nej, för att vi måste hitta åldern och vi måste hitta vilket hur den mår. Nu ska vi se, 90. Nej, den slutar. Den slutar på 90. Sug av mig. Trött jag blir. Nu är det snart då. Ska vi se då. Nej, du bara startat 3 gånger nu typ. Jag hör den. Oh, jag hör den. Hur funkar den här EMF-en då? Ingen vet. Du måste komma typ närmare. Åh, jag ser han! Han är där borta. I rummet där borta. Du ska komma närmare så kommer den pipa. Jag har en staty här som ska hjälpa. Are you here? Som skydd. I see you! Här är han. Ja! Jag ska han. Ja! Vi skakar! Ja! Han tror mig! Nej! Jag tror inte det skyddade mig där, kan jag säga. Jag såg han i alla fall. Nej, om du spelar... Nej, hålla vara nära varandra just så. Då ska vi se. Vi måste ju veta hur gammal den är och hur den mår. Har jag någon nytta utav EMF-en eller? Ja, vi måste få reda på om den är ung eller gammal. Eller nej, EMF-en verkar inte ha någonting med åldern att göra där. Det är ju... Har du någonting med ghost mode då? Har du någonting med ghost mode att göra då? Nej, det har den inte alls. Ja, men då kan jag ju ta bort den ju. Ja, om du klickar på den och kör runt i alternativen så kan du se det. Men först ska vi se här, antingen particle counter, antingen den. Har vi, ifall den inte reagerar med Ouija-brädan så har vi ung. Nu skakar det igen. Jag tror den sa den vid det till Wisconsin. Där kommer den! Jag ser den, hallå. Åh, oh. Hallå. Nej. Fick den dig eller? Nej. Nej. Den fastnade i maskinen. Nu gick den upp på 95% och slutade igen. Ja, men snälla nå. Jag gillar inte landet. Jag pratar.
Kommer den? Där är den. Samma sida. 100 till 500. Ah. Okej, 100 till 500. Ja. Statyn funkade. Ja, då är det young eller middle i alla fall. Jag tror att den attackerade. Jag tog en bil, men det hjälpte inte tydligen. Mm. Jag ska se. Vi ska ha... har vi spiritboxen där? Nej, jag har inte den. Här är den! Ja. Ah. Men nu har jag tagit en bil, men det hjälpte ju inte. Nej. Tänkte ta en bil på spöket, menar du? Ja. Den gråter. Ja. Ah. Den gråter. Är det något speciellt? Är det något speciellt jag måste vänta på för att ta en bil på spöket? Nej, så fort du ser den så borde det funka, men... Ja, jag tog en bil nu, men jag tog den inte. Kanske du behövde en bättre bild. Kanske. Det är jättekrångligt det här just. Men då ska vi se här. Ah! Men? Ah. Where are you? Ah, det skakar. Say something. Giving up on you. Det skakar. Hör du ljudet till höger? Use the Ouija board. Use the board. Det skakar. Use the voodoo doll. Use yourself! Jag gråter, ja. Ja. Gruppen fick mig regna. Play with yourself! Men, för ska jag se här. Om den inte gör någonting med Ouija-brädan så betyder det att den är ung. Och gör den ingenting med voodoo-dockan så betyder det att den är concerned. Ja, men då kör vi på det. Testa ja. Det. Ung, the drowned, ung, concerned. Då tar vi Woody. Jag hör rötter! Ja. Jag testar det då. Gå inte så nära dörren, Linnea. Jag flyttar på mig. Ung. Då ska vi se. Drowned, unconcerned. Ah, nej, det var inte rätt. Då ska vi se här. För den verkar inte reagera med voodoo-dockan. Hur många försök har man till för att få rätt där? Tre tror jag. Så om vi, om den inte reagerar med voodoo-dockan eller Ouija-brädan, nej. Jag har inte sett några fotavtryck, inga fläckar, ingenting. Men de måste, det är inte så att de där brädan och det måste ligga i den vägen den kommer ifrån. What? Men... Nej, det är väl bara där... För den visar sig ju här, så att det ska ju vara rätt. Och det, man brukar få ett utslag rätt så tidigt, just så. Det behöver inte vara på rätt pixel, så att säga. Är inte de där apparaterna fungerande längre, eller? Jag tror inte att de slutar att fungera. Det är med de här stora stativen som har kanske 3 laddningar. Use the board. Use the voodoo doll. Touch the voodoo doll. Touch me. Kom till! Japp. Så jävla... Det är lite snuskigt när tjejerna går baklänges. Lika på rumpa sådär. jag tänkte säger ingenting. De har spenderat mycket tid på att göra de här gubbarna. Får jag se de hur... Damerna. Jag har det här. Ja, Jesus. What the fuck? Vart tog brädan vägen? Den är här! Jaha. Jag flyttar på den, men jag vill inte ha den där. Jag lägger den där. Men de här, har de slutat att fungera, de här två, eller? Nej, jag tror inte de slutar att fungera, men... Jo, de som står upp. Ja.
Ja, du menar de två. Jag trodde du menar brädan och vårdrocken. Fela mig. Hur laddade det? Jaha. Så de skyddar oss inte längre? Ja. De, man får köpa nya. Just det, vårdrocken. Men alltså, om jag ska ta en bild när den attackerar, då måste jag ju svara. Jag kommer ju bli tagen. Ja, eller om det är någon annan som blir tagen. Vem hoppar sig? Jag har en staty så jag kan agera sköld förutsatt att den kommer mot mig. Ja, jag står här. Jag kommer här, det är trappan. Trappan. Hallå? Mm. Det blev fett arg. Japp. Jag tryckte fel knapp. Jag tar ju inte det ändå! Helvete! Där är den. Nu hade det varit bra att ta en bild. Ja, men det stod 0 av 3 nu så att... Okej. Okay. Rolig ner. Jaha du, hej. Okej, okay, men vårdrockan är... Den har... Raised voodoo, så den är calm. Ja. Yeah. Så testa det då. Drown, young, calm. Yes. Voodoo doll. Den bara höjdes och raised. Där ja. Då så. Kom ut till bilen igen, Nino. Okej, så ni ska ha holy water. Ja. Open 5 water taps. Silverbomb. Close all water taps. Och holy salt. Okej. Okay. Yes, först, jag har holy water här. Ja. Och sen har vi... Vad hade vi för open 5 water taps. Vad hade vi för ghost stage på den? Vad sa du? Vad hade vi för age? Vi hade så mycket som... Young! Come on, yeah. Wherever you are. Holy water, open 5 water taps. Mm. Jag tror den... Ja, så fort mannen kastar holy water så kommer den tredje att bli färdig för vi har öppnat allihop. Och sen har vi en silverbomb. Vilken är det? Och de är här. Oj! Go yourself! Vilken är det? Du kan ta den om du hon var du borta i, nu ska vi se, ja. Mannen, det är du som är inne i huset. Blåa, ja. Och sen... Titta bort mot trappan. Mitt sen, i dörröppningen rakt fram var hängde hon, eller var hon. Ja. Sen när du har kastat silverbomben så ska vi ta och... Var beredda nu. Har hon en lampa? Var beredda nu. Du är först, mannen. Kommer fram igen. Fan vad äcklig hon var. Den är open 5 water taps. Ja, den är färdig. Nu ska vi kasta... Ja, nu silverbomb är nästa då. Ja. Frågan är, kan jag stänga av alla vatten? Kasta. Motherfucker! Helvete vad rädd jag blev! Stäng av vattnet. Ja. Jag vet fan, jag kan stänga av alla, men jag får tänka på att jag ser ju ingenting. Fuck, hon dök upp framför mig, för helvete! Jag såg henne inte alls. Oh shit, hon stod framför mig, jävlar vad rädd jag blev. Massa mer av spelet, jag har glömt. Shit! Oh fan, jag bara svettas! Fuck me! close all water taps on location och holy salt, okej. Okay. Mm. Ja, vänta på. Vänta tills ibland när man är död så kan man ibland interagera med vissa saker. Och det tror jag tror av vattnet. Jag hör henne. Yes, ni attackar. Jag har saltet. Kan hon ha lite ficklampor så? Ja. Där jag har nog. Har ni pokébollen också? Ja, jag har den med mig. Ja. Gött. Jag har en lampa här. Den var fett svår att träffa med. Jag har en fick lampa. Ja. Lite powerful flashlight. Flashlight. Så. Jag tror den kommer komma på vänster sida som vanligt. Förhoppningsvis. Show yourself. Det var jag. Ja, men jag hörde den. Hello! Du måste trycka på V när du pratar, annars hör jag inte med mig. Show us. Show yourself. Where are you?
Are you Casper? Jag måste nog kolla inställningar. Jag måste nog kolla mina inställningar för jag släpper grejer när jag trycker på V. What is your favorite Pokémon? Du trycker på V, okej. Okay. Ja, då så. Jävla blöd. Nu så, nu händer det grejer. Hon låter. Det skakar. Det skakar. Borta vid borta vid trappan skakar det lite. Ah! En liten jumpscare. Ja, det fick jag innan, jävlar. Ja. Är någon som har på pokébollen? Yes, jättebra. För sen efter den jag kastade den här så ska man kunna fånga spöket. Direkt menar du? Nej, men nästa gång du ser spöket så kan du kasta på det. Nu skakar det. Jag tror inte den attackerar fler gånger efter man har gjort den svag. Nej, jag tror inte heller det. Man måste typ leta upp den då. Mm. Jag hör den. Jag hör den till höger, hör jag den, men den har ju kommit från vänster varje gång. Jag springer åt höger och kollar. Where are you? Jo, jag flyttar någonting. Come on, girl! Det låter som den kommer härifrån. Ja, precis. Where are you? Jag hör vatten! Show yourself. Så. Hello? Where are you? Men fan, jag kan inte. Men kan han hämta det jävla svärdet? Where are you? Svärdet? Ja, det finns ett svärd där. En dolk. Kastar man den så blir jag förbannad. Okej. Okay. Uppe på översta hyllan. Där ja. Show yourself. Ska man bara kasta den här eller? Ja, men sluta lipa! Kasta! Nu blir en pissed off eller? Kanske. Where are you? Jag har ingen aning om hur du tänker, men den gör någonting. Oh my god. Och den ska ju få den att bli mer aggressiv eller lite mer arg, irriterad. Doesn't protect, står det. Men protect och irritate, det är ju de grejerna vi har här. Jag ska bara in här och kolla sen. Where are you? Ja, jag hör någonting. Nu. Don't be such a pussy. Come and get me. We will catch you. Just, det gjorde en jumpscare. Jag hann inte se den däremot. Nej, jag såg den inte heller. Det gjorde bara en jump. Ja. Where are you? Oh! Jävlar. Ja, en sönder lampa. Herregud! Förstör grejer. Men det var inte meningen. Det där var jag däremot. Hello? Alltså jag kan inte se henne heller. Jag vet inte var hon är. Det är bara frågan om vi ska uppåt då. Ja. Men det skakar till här borta i hörnet ibland, men alltså... Vi går upp en våning. Här är upp! Var är den? Jag vet inte, jag kan inte se den. Ställ i ett hörn eller då kanske? Ja, det gör jag. Jag kommer från vänster sida. Pokéball! Hurra!